Vänta, jag behöver inte ens gå upp här. Det är inte ens... Jo, där är den. Framme. Där är det och böcker jag tagit med min lilla... Det är bara en person. Men lägg av med det där, din fegis. Ge dig på någon egen stol istället. Ta mig om du vågar. Bitch, please. Jag känner att du bara är en feg översittare. Messi. Vill du något eller? Va? Åh, gud. Ja. Men du, jag måste tillbaka till bilen innan jag ska märka att jag var okej. Okay. Tillbaka igen då. Och nu tänker jag teleportera. Ja, jag fattar. Jag tänker teleportera till bilen nu. Hörs. Oh shit. Fan vad tur. Fan vad nice. Sådär, nu måste jag bli klar. Jag tänker stiga till stället och tävla mot Katja. I can't just sit down. Okej, jag ska förmodligen ha mer böcker, eller hur? Eller vadå? Gottis. Jaha, okej. Okay. Då kommer jag tillbaka med böckerna. Gud vad jag hostar seriöst. Okej. Då sticker vi till stallet då. Ja. Okej, vad händer nu? Ja, nu kommer jag. Ja. Den sen eftermiddag, Alex avslutade sin skoluppgift och gissade sedan iväg till stallet. Hon är förbrillad över de mystiska mineraler och meteorregn hon läste om. Varför kom meteorregnet just över Jorvik och inte någon annanstans? När Alex kom fram till stallet och försökte koncentrera sig på kapplöpningen med Katja. Men något riktigt ondskefullt är Jörning i Jorvik. Och Alex upptäckte snart faran som hon och hennes vänner tvingas möta. Det är så typ som någon så här löjligt dålig saga. Ja. Klockan är mycket men äntligen är jag på stallen. Nu måste jag ju ordning tinka min förloppe. Ja, det var ju så hästen hette. Lisa, Linda och Anne är också här coolt. Men nej, där Katja och Bugg. Fast det är klart, det måste ju vara här om jag ska kunna klå Katja i loppet. Haha. Sen Alex har gjort i ordning tänken att jag är redo att springa. Ja, där, jag började nästan tro att du fegat ur, men jag hade förstått. Det var ju inte okej. Okay. Åh, de där två är mina favoriter. Det är som en serietidning, det måste det vara. Men nu har jag gjort ett spel bara för att, ja. Lol. Det är liksom dit jag ska rida. Okej. Jag hoppas verkligen att det ska funka runt ridningen. Hoppas verkligen det.